2000 små. Här vid naturskolan tar vi emot klasser varenda dag. Kan man göra någonting för det här? Kan vi hjälpa till? Vi startar alltid inomhus med en genomgång och lite teori innan vi ger oss ut i marken. Naturskolan, den startade då i början på 90-talet, närmare bestämt 92. Så blev jag ombedd att försöka dra igång någonting för att göra området tillgängligt för barn och ungdom och att skolan nyttjar detta fantastiska område. Det är alltså väldigt viktigt med detta, att få se och uppleva. Det är då man kan bli berörd faktiskt och börja tycka att det är viktigt med naturen. Och kanske för så småningom förstår de här ekologiska sambanden.